hänt i Mario Kart Wii Custom Tracks. I första avsnittet så gjorde jag fake item-kuppen, tror jag. Och i detta avsnittet så hade jag tänkt göra guldsvampkuppen. Eller något i den stilen. Och jag ska göra det med... Ja, det ska faktiskt inte bli någon custom idag. Det ska bli Dry Bowser. Yeah. Och jag tror jag ska ha någon bil faktiskt. Men vilken bil ska jag ha? Det är det som är frågan. Ja, jag vill ha någon med mycket drift faktiskt. Vet ni vad? Eller? Dragonetti, let's go. Den ser cool ut. och så manual. Och så kör vi den här då. Guldsvampkuppen eller någonting. Och jag glömde säga vilka det var, men ja, det var GCN Yoshi Circuit och några fler, men vi får se. Men den här banan finns i Wii U också, tror jag. Eller? Det känns som det. DLC faktiskt, tror jag. Ja, det finns DLC. Ja, det är det. Och i Mario Kart 8 Deluxe så är det väl inbyggt, antar jag. Men, ja. Oh shit, okej. Okay. Jag tror aldrig jag kört med den här bilen. Typ. Eller jo, kanske Let's Play någon gång faktiskt. Den riktiga, eller det riktiga spelet. Men aldrig på fritiden, tror jag inte. Men ja, ni känner säkert igen den här från Mario Kart 8 eller så. Om ni har köpt DLC då. Som jag har gjort. Den bollen var det så nice. Oj. Skit. Aj. Skit. Okej. Okay. Oh! Okej, okay, det gick. Jag gillar den här bilen. Oj då. Det var en skarp kurva. Aj, skit. Okej, vi är klara. Det är så coolt att de har liksom gjort om banorna med samma vägar och grejer som finns i andra banor. De har liksom inte satt in några nya bilder eller så. Det är fortfarande samma sorts väg. Och bakgrunder och grejer. Så det är så coolt. Men ja, som ni ser nu så kan man få... det här orangea så här märken där nere nu. Det kan man inte när man kör med motorcyklar som jag har gjort typ under hela Let's Play nu, fram tills nu då. Så, där, då blir det lite mer. Det vet ni säkert, men ja, det går inte med motorcyklar. Aj! Ja, skit. Kan man? Kom igen. Åh! Oh. Okej, okay, det är rätt så bra. Oj, var det Yoshi? Det har jag inte tänkt på. Jag tror det var Yoshi-grej på... ja. På itemboxen. Ja, där. Det är ägg på där. Det är skolt. Är det målet här eller? Nej, jo. Okej, det är ett varv till. Okej. Då kör vi. Ska de vinna, faktiskt. Det verkar som det. Jag ligger så långt fram ändå. Och så, om ni kollar på kartan så är det en Yoshi. Det är så coolt. Det är Yoshi Circuit liksom. Det är pratar man som har Yoshi. Shit, han har lite items här alltså. Oh! Okej, okay, det känns så bra nu. Det är inte så himla dåligt. Nu blir det dåligt. Kom igen. Skit! Items! Så tog han typ alla. Tack liksom. Okej. Okay. Very good. Okej, okay, nu kör vi. Kom igen. Oh yeah. Yeah. Det var gött. Brrr. Så det är nog första gången jag kör som Dry Bowser faktiskt. Men han är typ likadan som Bowser. Det är bara att han är Dry Bowser. Så inte så stor skillnad egentligen. Men vad blir det nu då? SNES Mario Circuit 2. Igår, eller i förra avsnitt, så hade vi Mario Circuit 1 från SNES. Så nu, det här är tvåan. Som jag sa i förra avsnitt också, så var det så att på SNES så hade de flera versioner av samma bana typ. Eller så. Det här är Mario Circuit också. Det är bara att det är Mario Circuit 2.
Jag tror det brukar finnas 4 av alla. Eller av de flesta i alla fall. Jag vet inte om det fanns 4 av alla, men det brukar vara 4, tror jag. Jag vet inte om det kan ha varit så i Mario Kart 64 också. Jag är inte riktigt säker. Jag tror inte det. Men det kan ha varit så. Det känns som att det har varit så i 2 spel. Men nej, det var i Game Boy också. Game Boy Advance. Där var det så också. Sen släppte de det i Mario Kart 64 då. Som jag kommer ändå göra Let's Play på någon gång faktiskt. Känner för det. Det har varit nice. Ah, skit. Såklart. Men ja, den här är så lik ettan faktiskt. Alltså det är ju samma. Alltså det ser ju likadant ut. Det är bara att den är gjord på ett annat sätt antar jag. Det är samma grejer på banan. Det jag försöker säga. Men ja. Jag kommer att göra analyser på SNES-versionen också. Mario Kart, eller Super Mario Kart heter det. Jag har aldrig kört det. Eller jag har typ kört det en gång. Men alltså, det var så svårt typ. Jag vet inte. Men man vänjer sig nog tror jag. Jag skulle kunna försöka någon gång. Typ efter Mario Kart 8 Deluxe kanske. Eller jag vet inte. Jag vill alltså göra det på ett riktigt SNES. Och jag har inte ett SNES än så. Vi får se. Kanske gör 64 först i så fall. Alltså, är det så kul att spela in Mario Kart-spel faktiskt? Jag vet inte. Det har varit det med Mario Kart Wii i alla fall. Aj, skit. Så, ja. Skit! Där var vi Markbike. Åh, jag vann! Okej. Jag var inte beredd på riktigt, men jag vann. Nice, liksom. 30 points. Det är gött. Okej. Nu då. Ska vi se. Åh, den här. 1964 Royal Raceway. Ja. Så den här banan fanns ju till Nintendo 64. Gjorde som till Wii U. Som många andra banor faktiskt. Så ja, jag är rätt så van vid den här liksom. Man kan faktiskt åka av till Peach's Castle. Om man svänger åt höger någonstans tror jag. Jag vet inte om man kan det i det här. Alltså i Custom Tracks. Men man kunde det på Wii U och Nintendo 64 11. Så ja. Kommer nog inte göra det för då kan man inte komma först sen liksom. Då är man körd. Det gör man om man känner för det liksom. Om man har tid och inte vill vinna. Men jag vill vinna. Jag kanske gör någon video på det. Jag vet inte. Finns det redan en massa. Men kanske inte på det här. Kanske vi får se. Kanske visa i slutet av denna videon eller någonting. Typ såhär efter jag sagt hejdå. Vi får se. Oj då. Det är chill. Det här är coolt. Och nice. Och så igen här nu. Yeah! I Wii U så flyger man typ. Det kan man ju. Wow. Okej. Alltså, den där bilen är bra alltså. Oh shit. Bollar. Skit. Ja. Alltså den där bilen är ju skit. Nice att ha att använda typ. Oj då. Yay. Wow. Okej. Alla var typ bakom. Puttar undan han som en boss. Dragonetti heter den tror jag. Det var ju skit nice. Jag visste det. Jag tog det för laget. Även fast vi inte är ett lag. Men... oh yeah. Oh. Nu är jag så seg man kan vara. Platt och... ja, nu är jag bara platt. Men platt och liten. Det är inte nice. Så. Kom igen. Jag är 10. Jag kan nog komma ikapp lite tror jag. Jag har inte riktigt sett där man kan vika av en. Jag har säkert sett det, men jag har inte tänkt på det. Jag ska se sen. Kanske kan visa vad jag kan säga till typ när jag kommer dit. Jag tror det borde vara efter det här stora hoppet typ. Jag vet inte riktigt. Jag kommer nog se slottet faktiskt. Till sidan eller så. Eller åt sidan kanske. Någon gång här efter tror jag.
Här. Om man kör till höger nu här. Där så ser ni slottet. Ja, där kan man köra in. Kommer nog inte göra det, men ja. Kanske i slutet av videon som jag sa. Den bilen är så nice också tror jag. Okej. Wow. Ah, nej. Var det sista varvet? Nej, okej. Gött. Jag kommer nog visa det i slutet av videon. Om jag kommer på att jag ska göra det, men det gör jag nog. Jag såg inställningar man kunde sätta på så man kunde bära blåa skal. Alltså ha dem bakom sig. Men jag stängde av det. Det var på från början, men ja, jag stängde av det. För jag vet inte. Det känns lite fel att kunna hålla dem liksom. Okej, nu kör vi. Det var inte så smart. Jag borde ha flera svampar i så fall. Om jag vill göra det där. Okej, nu. Nu kör vi. Yeah! Nu kör vi! Ja, fett. Det är lugnt, vi hamnar på den här så det... Ja, förlorar inte så mycket tid liksom. Eller så. Såklart. Kom igen. Yeah! Gotta go fast. Jag skulle precis säga att tänk om Sonic var med i det här. Sen kom på att, oj shit, jag spelar som Sonic. Ja, så är det ibland. Kom igen. Oj då. Nice. Yeah! 45. Det är nice, alltså det är nice. Next race. Sista racet nu då. Ska vi se vad det blir. Candy Coaster. Det ser ut som Mario Galaxy där. Okej, inte riktigt kanske. Jag vet inte. Vi ska i alla fall köra. Fattar ni? Köra. Haha. Wow. Wow. Kom igen. Yeah! Let's go! Varför kom jag typ sist? Wow, alla typ till av. Eller en typ. Men no. En är lika med alla, såklart. Det här var lite choklad typ. Svamp! Nej, det var inte svamp. Det var dåliga svampar. Okej. Let's go! Nej! Inte du. Okej. Vill han åt mig nu? Jag vet inte. Jag tror han blir lite faktiskt. Okej. Det var lite läskigt. Nu kör vi. Kom igen. Det känns lite som Mario Kart 8 det här. Nej! Shit. Nej. Icke bra alltså, icke bra. Okej. Shit. Nu kör vi. Skit. Det var inte bra. Okej, nu kör vi. We're on fire. Oj då. Vi är inte on fire nu, vi suger. Eller rättare sagt, jag suger. Okej, så. Ja, det var första varvet. oj. Kom igen nu. Det var så bra. När man säger kom igen nu, då kommer det bra grejer. Okej, där framme är han. Oj! Nej, men skojar du. Jag borde tryckt innan. Vad för greedy alltså. Vill jag vänta lite. Oh yeah! Etta! Okej, jag missade den. Kom igen. Här måste jag vara försiktig. Shit. Nej, det var nog bra, för annars hade jag bara kört av. Ja, bra vet jag inte, men jag kunde ju bromsa. Men, ja. Oj då. Skit. Det är svårt det här, alltså.
Jag vet inte. Jag har någon lite för snabb bil eller så. Kom igen. Mario, du kommer förlora. Vänta lite bara. Okej, okay, wow. Sista varvet nu. Yeah. Oj då. Jag tror inte jag behöver vinna så. Jag tror jag behöver vara typ här, topp tre liksom. Men det skulle vara gött att vinna faktiskt. Få de här fyra vinsterna liksom. 4-1-1-1-1-1 eller vad man säger. Okej, nu kör vi. Vi behåller etterplatsen nu. För själva. Oj! Det var inte bra. Det var inte bra alls. Kom igen. Jag kan nog klara den då tror jag. Oh shit. Oh. Jag påminner mig lite om typ Mario Galaxy 2 av någon anledning. Jag vet inte varför. Men just det här med... Oj. Okej. Okay. Okej, om man inte trickar där så är det typ lugnt. Och här kan man liksom... Ja, där är det typ aldrig lugnt med det här. Nej, bort från... Oj. Okej, han missar mig. Nice. Oh shit, jag... Men träffar jag inte ens honom? Ah, skit. Ah, nej. Okej, klarar mig. Yeah. Där gjorde vi det. 57 poäng. Jag fattar inte hur de får 5. Alltså, ja, de kanske brukar få det. Jag vet faktiskt inte. Men ja, vi klarar det i alla fall. Så nu kör vi. Yeah. We did it. Vilken rank? Kom igen. C. Samma som fasen faktiskt. Ja, C är ändå rätt okej liksom. Men ja, nästa cup hörni. Nästa avsnitt så ska vi göra... Ja, Silversvampcupen. Spring Mushroom kanske den heter. Det är den från Mario Kart, eller Mario Galaxy i alla fall. Ja, men vi ses i alla fall i nästa avsnitt då, så ja, hej då!